Det är server.manjera.se. Gå in där. Då bara, ja, vad är det för IP? Ja, men skit i IP:n. Gå in på den. Ja, nu ska vi se här. Vart var jag nu? Jag börjar bli trött som sagt. Jag kanske borde gå och lägga mig strax. Men jag skulle... Nej, jag har sagt att jag skulle dra en 4 timmars let's play. Och nu lär det gå 2 timmar i alla fall. Så 2 timmar kvar. Vad jobbigt, tänkte jag säga. Men ja, nu kan vi ta och börja med att smälla upp en sån här sista. Ja, vi drar så där och sen kan vi dra en kista där också. Säkert, eller om vi ska dra den där. Så. Hur som helst, vi ska ha sand. Och där hade vi, har sandsten. Men inte sand. Tar länge ut så här, för jag vill inte blanda ihop. Jag försökte hålla borta från den här liksom, för det här är så här, allt i all och låda liksom så här. Och det här är liksom så här massiva material som man får hur många som helst utav. Och det är oftast dirt och där borde jag inte ens lägga dirt, för att då kan jag göra en separat låda för dirt också. För att med tiden så kommer jag bli ganska mycket. Vi lägger ifrån oss den där redstone. Sand har jag liksom, så att jag får gå ut och gräva lite grann. Hej hej, sandlådan. Ska vi bekanta oss lite grann. Och en grej som jag tänkte fråga nu, ni som har kollat. Eller i och för sig, jag borde nästan fråga i början av videon, men hur som helst. Ni som nu sitter och tittar på det här. Typ, har ni något förslag på förbättringar? Hur kan jag göra de här videorna intressantare? Eller, ja, inte bara intressantare, men bättre utav... Ja, jag har fått förslag från min kompis Mikael. Att jag borde skriva någon manus med typ andra samtalsämnen än bara videon. Och nu har jag flyttat på snudd på bra. Ska jag väl säga, det är inte helt perfekt. Men alltså, hugg jag 44 alldeles nyss? Eller är det bara jag som är dum i huvudet? Förmodligen så är det att jag är dum i huvudet, men... Ja, vi fixar symmetri. Sådär. Och sådana där kan vi lägga i den där lådan. Sådana kommer vi inte ha tok många utav. Ja, som min kompis Mikael i alla fall föreslog, så var det ju att jag skulle skriva ner lite såhär samtalsämnen och... Men det är ju någonting som jag... Det har funkat bra nu i den här videon. Jag har pratat om massa annat förutom Minecraft. Vad som inte funkar, och det är ju någonting som jag bara helt enkelt får öva på, det är typ fokusen. Hålla på och prata samtidigt som jag spelar. Det är ganska ofokuserat, och jag kan ju säga att det blir inte bättre utav att man dricker vin. Och bara för det så har jag ett halvt glas kvar som jag tänker dricka upp. Och så, och ni som är inte oroar sig för att jag är alkis, så kan jag tala om för att det är en alkoholist. Nej, det är jag inte. Tror jag inte. Jag vet inte vart gränsen går, men jag känner mig, jag sköter mitt arbete. Super aldrig på vardagar om det inte är så att jag är ledig. Och det är aldrig att jag är riktigt super på vardagar så heller liksom. Om jag skulle vara ledig, utan det blir väl bara att man tar ett glas vin eller två. Nu ska vi byta snus också. Och vart har jag lagt snusdosen? Hörde jag något pys?
Mysteriet med den försvunna snusdosen. Helvete, där. Där ligger en, tänkte jag säga. Men det var ju min snus. Ja, nu vet ni det. Jag snusar och dricker vin. Det är vad jag gör på vardagar och helger och... Nej. Men ja, det är väl inte så att... Ja, men det är glas vin bara för att koppla av. Det är typ... Alla mammor, alla era mammor. Ni som tittar nu liksom och är typ 11 år, som förmodligen min typ de flesta utav mina prenumeranter är typ runt 11. Snittålder 11, dum jag eller säga. Typ era mammor, de kommer att ha förståelse för att man tar ett glas vin för att koppla av lite grann. Det är typ mamma dricka, och själv har ju inga barn och framförallt så har jag inte fått någon. Det är jag ganska 100% säker på att jag inte har gjort. Men nu har vi glas. Lite för mycket glas för... Jag tror jag ska göra en lite större ruta här faktiskt. Det känns som att det borde vara det. Det är någonting som jag i och för sig har tänkt på många gånger. Det känns som att det, vad fan, alltså. Jag är en rationell varelse. Jag går inte på känsla, utan jag typ är rätt, så är det. Så här ska det vara. Eller rationell, alltså. Det är en subjektiv grej om jag ska ha glas där eller inte liksom. Så det här vackert ut. Jag vet inte fan om jag gjorde det. Men inifrån så är det helt okej ut. Kanske att man skulle göra trä där istället. Men det tänker inte jag göra. Alltså istället för plankor så har jag en sån där wood... En logg, det borde heta logg alltså. Vart har vi ingen sån? Nej, det har vi slut på. Hur som helst, nu har jag 2 ugnar och glas i dem. Glas. Det är också en sån här föremål som, där har vi plankor. Kan vi lägga en planka där. Blanka där, blanka här och glas. Hade inte jag, där hade vi. Sådana där. Och nu ska vi se här. Hur kan vi styra upp det här? Ska vi ha en till med, det ska vi. Och då behöver vi wooden planks. Nu är det. Så, det är ju typ tips i alla fall att ha åtminstone 3 kistor. En till kobbel, en till dirt. Så, för att de 2 grejerna kommer vi alltid ha massor utav. Eller ja, när man är, eller jag ska inte säga alltid och alltid liksom. Det finns säkert många, många människor, men här är ju, den passar ju där. Den är snygg där. Kanske att den skulle flyttas dit. Så att den är liksom i den linjen och efter den linjen. Men nej, den får vara så. Den där ska bort i alla fall. Den förstör symmetrin. Jag har ju så här byggnadsstandarder liksom att följa. ISO 9000. Men det är det så här tillfälle där byggnadsstandarden failar. Den är 2 stycken sitter på raken så där. Men jag brukar alltid sätta en på vardera sidan utav en dörr. Och sen här har jag sett det, varje knut har jag sett det en på vardera sida. Ja, som ni ser. Hur som helst, ska vi ner i grottan här och utforska igen? Svar ja. Svar nej. Backar tillbaka och... Funderar på om man skulle bygga en båt ut och
på ett äventyr och inte hitta tillbaka. Men vi kan bygga en kompass. Kompass, kompass, kompass. Då har vi materialet där. Vi tar sådär, sådär. Ja. Eller ska vi styra upp så vi har... Nej, just det. Vi behöver steel ingots för det. Och... Bang, bang. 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 Sådär. Det börjar bli riktigt hemtrevligt här, och speciellt med min utbyggnation här som vi skulle kunna sätta mer belys, eller vad säger glas. Nej, vi lämnar en ledig där. Eller en ledig, en träklars. Vart har vi glas? Då har vi längst upp där. Pang. Och en, två, tre. Sådär. Här sätter vi ingen glas, nej. Här skulle vi kunna sätta en ruta. Men det så här, hade det varit ett riktigt hus så hade jag inte satt en ruta där. För att typ, för man har varit inne i hus som har haft så här, typ väldigt nära, och så har man satt en ruta där, och då har jag känt att nej, där borde inte sitta en ruta. Så att jag tänker inte sätta en ruta där. Så är det. Men det här känns inte... Nej, men vi lägger tillbaka glas här. Så här får det vara tills vidare. Och vi gör så här. Att vi lägger ifrån oss... Vad skulle vi lägga ifrån oss? Köttet. Det här köttet behöver vi inte ta med oss. Det här kan vara bra med oss. Den här behöver vi inte ta med oss just nu. Lägger staketet där också. Gravel är ju någonting som vi tar med oss. För att jag vet inte varför. Känns som att det platsar inte in i lådan. Så att... Men vart tar spindlarna tar vi? Jag har inte sett en endaste spindel. Sa jag att jag skulle ut på ett äventyr nu? Det kanske jag sa. Vart det så? Nej. Nej, så vart det inte. Men jag börjar bränna ingots på grund av vad? Jag vet inte, men jag borde göra tavlor. Det kan ju vara schysst. Jag är ju dekorerad. Här ska det sitta en tavla. Det ser jag. Sådär. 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 Ska vi se. Tavlor gör man. Sådär. Har vi lite. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Och jag räknar till och med rätt. 10 stycken. När jag bara behövde 9 ju för sig. Men... Pang. Åh, oh, där fick vi en tavla. Ska vi se vad det finns för alternativ. Vi vill ha små tavlor. Nej, det får duga med den där. Men finns det... Nej, det ska finnas som sträcker sig 2 på höjden. Typ en gubbe som går åt vänster, tror jag. Nej, den där får duga. Men då går ju den ända upp i taket. Det ser ju inte bra ut. Det kommer inte se bättre. Men där var ju en schysst tavla. Nej, jag tror det kommer bli bäst här ändå. För har man 2 stycken sådär, då kommer det se konstigt ut. Borde ha en tavla där också. Har vi har materiell för det. Och hur var det nu Rickard pratade om förut? Skillnaden på material och materiell. Och nu kommer jag på att jag, då när jag sa att jag hade räknat rätt 10, så hade jag nog bara räknat till 9.
som helst, den där tavlan var inte vacker. Det var samma, det går ju inte. Jag kan inte ha samma tavla. Där. Alltså jag vet inte ens vad det föreställer liksom. Det här kan man ju liksom gissa sig. Ja, det är typ, här är gräs och här är typ någon typ mur som går upp så där, och så har de en liten öppning så kan man gå igenom där, och så är det moln eller himmel i alla fall och så där, och ja. Ja, jag vet inte vad det är. Typ, vad är det där? Det är säkert en tjej som står här eller någonting så här suddigt som fan. Här, det är ju typ en ostkaka eller typ en plunta som är upp och ner med en guldplunta. Ja, det är en så här psykoanalys liksom. Man får se konstiga bilder så får man tolka liksom. Ja, det är sprit och brudar. Det är så min hjärna fungerar i alla fall. Och nu har det varit natt, så går vi och lägger oss. Jag vet inte att jag ångrar mig, tänkte jag säga, men det hann jag inte. Kan man ångra sig? Svar ja. Går det att göra någonting åt det? Det vet jag inte. Och varför går jag omkring med såna här? De kan väl ligga där. Ja, nu har vi i alla fall en jättemysig stuga. Jag skulle vilja ha ett tak som går ut över kanten så där. Som jag skulle vilja ha i ett material som heter duga. Steel ingots ligger där, och jag skulle vilja ha såna där. Skulle det vara schysst? Ja, det skulle det. Och då behöver vi stone. Och vi behöver stone. Och det hade vi inte där. Där är vi där. Så där. Kobbel. En, två och tre. Och de ska man ju göra fan också. Ja. Nej, vänta alltså. Ja, bara för det så ska jag göra så här i halvsteps. Kobbel halvsteps. Ja, det borde ju ja, räcka så där tycker jag. För att lägga det här kobbeltaket. Jag har sänkt mina kriterier för hur snyggt tak får vara. Märker jag. Och det var inte kompakt. Ja, nu ligger en sån där uppe. Då tar vi bort den vi jag sa med den först. Och sen går vi på den. Där ska det vara en sån. Och plus. Jag vill inte ha kobbel där. Fan, så där är pangen där ute. Sen tar vi och hugger bort dem där. Och så sätter vi kobbel där helt enkelt. Så där. Men det är dag och det har precis varit natt. Kanske kommer någon så här creeper. Och... Fast nu har jag belyst det här ganska bra så att kanske därför inte är något fina här nu. Eller då när jag vaknar. I alla fall tips. Belys era hus. Sådär. Och nu ska vi sätta en sån där. Nej,
Alltså jag kan bara säga att det här är ju inte ett snyggt tak. Alltså kobbel. Fast jag vet inte om det hör ihop lite med det. Jag tycker att det här är ju snyggare med lite kobbel half steps. Att det vart ju lite. Se. Kan vi, nu hade vi inga sådana där. Vi tar sådana där och lägger det emellan så att vi blandar ihop det. Och fel. Det är lite snyggare än bara vanlig kobbel om man har half-steps kobbel. För då känns det som att då har man lagt lite möda på en del. Lite besvär. Så att man lagt lite, ja, lagt lite energi på att få det så här. Det är inte så här bara okej, okay, nu typ jag hade inga annat material så jag la kobbeltak. Så här, typ kobbel som byggmaterial är ju oftast, alltså det symboliserar lathet. Det är en av stora ja, så jag tolkar det. Det är en av mina stora tankar. Och det är en ganska småaktig tanke för att vara en stor tanke. Men ja, som ni märker så är det svårt att formulera meningar rakt av så där. Och jag hittar på egna avslut på meningar och börjar klättra också. Och se, ska vi ta och plana ut den här ytan här? Lite musik också. Det är trevligt. Där ska vi sätta en version där. Tycker jag. Tycker du som jag så gör vi det en annan dag. Jag börjar bli. Alltså det är en sån här kombination av typ vin, varva ner vin liksom och spela spel, men ja, det är också en del av kombinationen, men framförallt så är det brist på sömn, alltså jag börjar bli helt typ toktrött alltså. Men vet du vad jag ska göra? Jag ska pina mig. Nej, inte pina mig, men jag ska fan spelar här i 7 timmar. Nej, i så många timmar som jag har sagt. 4 timmar. Eller ja, typ kanske 5 timmar. Nej, fan inte 5 timmar alltså. Klockan 11 går och lägger mig. Nu är klockan, jag vet inte vad. Jo, det vet jag. Jag ser klockan där. Och klockan är faktiskt så mycket som 20 över 9. Så 1 timme och 40 minuter kvar. Hoppas att den matematiken var rätt. Men ja. Så här, ett svar. Matematiskt svar kom fort. Jag kan fan inte formulera. Alltså sociala förmågan är ju, eller sociala, alltså språkförmågan är ju helt åt helvete. Men räkna matte på 0 sekunder, det kan jag göra. Så där, nu är det ju jätteplant och fint här. Nu skulle jag ju vilja komma åt dem där. Komma åt några stycken. Ja, skitsamma. Vi går in och lägger dem där. Där. Så där. Och lite mer vin på det här.
Sådär. Sådär. Nu börjar det bli kväll här snart igen. Och det här är ju någonting som jag tycker att det borde ju fixas. Renderingsfel när saker och ting flyter i luften och sådär. Hur kommer vi åt det? Sådär kommer vi åt det. Pang. Och nu följ den ner där. Och det är ju dumt gjort. Ja, nu kunde vi inte fylla igen. När jag slog jag den där egentligen? Alltså, för att jag har ingen minne av att jag sopade. Där har vi en wool. Ja, förmodligen så var det jag som sopade. Det är så här, minnet börjar svikta nu också. Börjar bli gammal och gaggig, vet du. Ja, ja. Ska vi se här.